fulla muggar. Ja, det är fantastiskt kul att se. Jajamän, upp där nu. Allihop. Nu är det så jobbigt lite att se nu. Ska du prova en gång till eller ska du börna på tomgång kanske? Ja, vi har hört rykten om här uppe på spikarna att du kan göra. Nu är vi. Där är vi på tomgång! Fantastiskt! Så kan man göra med världens största serieproducer, det är motorcykel. Från Trajort tror jag till och med det är. Det syns lite diskret på ryggen där. Ja, nu är han på huvudet där. En gång till. Upp med händerna nu! Nu har vi platsen. Det är en riktig sista rökare. Här kommer Sune upp igen. Jajamän, han har med den kvar. Inga bekymmer, och nu ryker det ordentligt. Så vi behöver gasmasker. Fantastiskt, en stor applåd till Sune Andersson från Vilhelmina och Josefin. Tackar vi så hemskt mycket för. Det kommer finnas möjlighet att få träffa Sune och Josefin om ni vill ha en autograf. Vi ska alldeles strax plocka banden så ni kan träffa vid bussen. Jag vill bara upplysa om att jag har fått en nyckel. Och lämpligtvis så står det Triumph på den. Den är upphittad ute på extra campingarna bakom Big Bang. Så att mot beskrivning så kan ni komma.